Lektion 1. Glädjande välbefinnande. Hej Anna, jag ville få dina tankar om något. Vad tycker du är de viktigaste faktorerna för att uppnå övergripande välbefinnande? Det är en bra fråga, John. Enligt min mening går äkta välbefinnande ut över bara fysisk kondition. Det handlar om att vårda vår hälsa och hitta aktiviteter som ger oss glädje. Det är ett riktigt intressant perspektiv. Kan du utarbeta det lite mer? Absolut. Jag tror att vi förutom att hålla oss aktiva och äta bra måste vi fokusera på att odla ett positivt tänkesätt och engagera oss i hobbyer som ger oss energi. Jag förstår vad du menar. Det handlar inte bara om den fysiska sidan av saker, utan också de mentala och känslomässiga komponenterna i välbefinnande. Exakt. Saker som att hantera stress, öva tacksamhet och ta tid för de aktiviteter vi verkligen brinner för är lika kritiska. Det är mycket vettigt. Så det handlar verkligen om att hitta en holistisk balans mellan alla aspekter av våra liv. Ja, exakt. När vi kan uppnå den typen av harmoni, det är då vi börjar uppleva äkta, hållbart välbefinnande. Jag gillar det mycket. Det går ut över att bara gå på gymmet eller titta på vår diet. Det handlar om att odla en glad, uppfyllande livsstil. Exakt. Och jag tycker att det är viktigt att vi uppmuntrar och stöder varandra på den resan, snarare än att bara fokusera på stiva fitnessmål. Det är en bra poäng. Vänner ska inte kännas som en syssla eller ett straff, utan något som verkligen berikar våra liv. Absolut. När vi närmar oss det från en plats av egenvård och självmedkänsla blir det så mycket mer hållbart och givande. Jag uppskattar verkligen att du delar detta holistiska perspektiv. Anna, det har gett mig mycket att tänka på när det gäller min egen friskvårdsresa. Jag är så glad, John. I slutet av dagen handlar sant välbefinnande om så mycket mer än bara fysisk hälsa. Det handlar om att hitta balans och uppfyllelse i alla aspekter av våra liv. Definitivt. Okej, dags för mig att börja brainstorma några glada nya hälsoaktiviteter att införliva. Tack för chatten. Underbart. John, jag är glad att höra om de nya sätten du hittar för att vårda ditt övergripande välbefinnande. Önskar dig all lycka till. Uppskattar det, Anna. Okej, dags att bli kreativ med min hälsoplan. Vi hörs senare. Lektion 2. Fallgropar i sociala medier. Hej Anna, jag ville få din uppfattning om något. Jag har läst mycket nyligen om de potentiella nackdelarna med sociala medier. Ja, det är ett mycket relevant och viktigt ämne idag. Från vad jag har läst kan överdriven användning av sociala medier absolut leda till negativa effekter som isolering och depression. Exakt. Det verkar som om den ständiga jämförelsen med andras kurerade liv online verkligen kan ta hårt på mental hälsa. Absolut. Och hur sociala medier kan underlätta FOMO, eller rädslan för att missa, kan vara oerhört skadligt. Definitivt. Det är nästan som om vi blir beroende av denna ständiga ström av innehåll och validering från andra. Absolut. Och det ständiga behovet av att anslutas och engageras online kan faktiskt hindra oss från att vara fullt närvarande i våra verkliga relationer och upplevelser. Det är en bra poäng. Det är ironiskt hur dessa plattformar som är avsedda att ansluta oss faktiskt kan isolera oss.
Exakt. Gränsen mellan hälsosam användning och skadlig besatthet kan vara riktigt suddig, särskilt för yngre generationer. Definitivt en giltig oro. Vad tror du är några sätt att hitta en hälsosammare balans med sociala medier? Tja, en viktig sak är att vara avsiktlig när det gäller vår användning. Sätta gränser, ta regelbundna pauser och fokusera på kvalitet framför kvantitet engagemang. Det är mycket vettigt. Och jag föreställer mig att vara mer uppmärksam på vad vi faktiskt konsumerar och delar är också viktigt. Absolut. Vi måste vara försiktiga så att vi inte faller i fällan att ständigt kurera en perfekt online-persona på bekostnad av våra verkliga liv. Säkert. Det handlar om att hitta sätt att använda sociala medier på ett sätt som faktiskt förbättrar våra liv, snarare än att förringa dem. Exakt. Och naturligtvis, ingenting kan ersätta äkta personlig anslutning och interaktion när det gäller vårt övergripande välbefinnande. Håller med. Okej, du har gett mig mycket att tänka på när det gäller att utveckla en hälsosammare relation med sociala medier. Tack Anna. Självklart. John, det är en så viktig fråga nu för tiden. Låt mig veta om du har några andra frågor när du arbetar med att hitta den balansen. Kommer att göra. Okej, dags att börja tillämpa några av dessa hälsotips för sociala medier i praktiken. Vi hörs senare. Lektion 3. Naturens inspiration. Morgon, Anna. Jag ville få dina tankar om något. Vilken roll tror du att spendera tid i naturen spelar för vårt övergripande välbefinnande? Det är en underbar fråga, John. Enligt min mening är det absolut nödvändigt att ansluta till den naturliga världen för vår hälsa och lycka. Jag håller med. Det verkar som om det finns så många fördelar. Kan du utöka det lite mer? Absolut. När vi fördjupar oss i naturen, oavsett om det är att gå en vandring, sköta en trädgård eller helt enkelt sitta under ett träd, låter det oss koppla bort från stressen i det dagliga livet. Det är mycket vettigt. Det är som en återställning för både våra sinnen och kroppar, eller hur? Exakt. Att vara i naturliga miljöer har visat sig minska ångest, öka humöret och till och med förbättra kognitiv funktion. Fascinerande. Jag kan definitivt se hur frånkoppling från teknik och digital överstimulering kan ha den effekten. Exakt. Och de sensoriska upplevelserna av att vara i naturen, sevärdheterna, ljuden och dofterna, kan vara otroligt återställande och inspirera till en djup känsla av förundran. Jag kan föreställa mig att det måste vara riktigt grundande och föringrande. Har du några favoritaktiviteter i naturen eller platser du gillar att utforska? Jag älskar att vandra i bergen eller spendera tid vid havet. Det finns bara något med storheten och skönheten i dessa naturliga landskap som fyller mig med vördnad och fred. Det låter helt underbart. Jag skulle gärna vilja uppleva det själv någon gång. Har du några tips till någon som vill få mer kontakt med naturen? Definitivt. Jag föreslår att du börjar med korta, frekventa utflykter. Även bara en promenad genom en lokal park kan göra skillnad. Och var närvarande, engagera alla dina sinnen och låt miljön inspirera dig. Det är bra råd. Jag måste göra en poäng av att skära ut mer tid för att fördjupa mig i naturen. Det låter verkligen återställande.
Jag är säker på att du kommer att tycka att det är otroligt givande, John. Att ansluta till den naturliga världen har ett sätt att ombilda och ge oss energi på ett så djupgående sätt. Jag kan inte vänta med att prova. Okej, dags för mig att börja planera några naturfyllda äventyr. Tack för den insiktsfulla chatten, Anna. Det var ett nöje, John. Jag är glad för att du ska uppleva naturens helande kraft. Njut av dina utforskningar. Absolut, vi har snart. Dags att komma ut och njuta av lite av den naturliga inspirationen. Lektion 4. Pendling av gåta. Hej Anna, jag ville fråga dig om din dagliga pendling till jobbet. Hur lång tid tar det vanligtvis dig att komma dit? Väl, det beror verkligen på trafiken, John. På en typisk dag tar det mig cirka 20 till 30 minuter att komma till kontoret. Ja, jag förstår. Det är inte så illa, med tanke på allt. Tycker du att pendlingen är frustrerande alls? Eller är den hanterbar? Det kan vara lite av en blandad väska, för att vara ärlig. Vissa dagar flyter trafiken smidigt, men andra gånger kan det vara en riktig slump. Jag kan föreställa mig. Att navigera i rusningstrafik måste vara en utmaning. Vad brukar du göra för att fördriva tiden under din pendling? Väl, jag försöker få ut det mesta av det. Jag lyssnar ofta på podcasts eller ljudböcker för att hålla mig underhållen och mentalt stimulerad. Det är en bra idé. Det handlar om att hitta sätt att optimera den tiden som spenderas i bilen, eller hur? Definitivt. Jag har också börjat prova några mindfulnessövningar, som djup andning, för att hjälpa mig att hålla mig lugn och centrerad. Trevligt. Det är ett fantastiskt sätt att förvandla en potentiellt stressande situation till en möjlighet till egenvård. Exakt. Och jag tycker att det verkligen hjälper mig att komma fram till jobbet i ett mycket mer fokuserat och positivt tidspass. Det är mycket vettigt. Överväger du någonsin alternativa pendlingsalternativ, som kollektivtrafik eller samkörning? Jag har tittat på det, men tyvärr passar kollektivtrafikens rutter och scheman inte särskilt bra med mitt arbetsschema. Jag förstår. Det kan vara en verklig utmaning. Samåkning kan dock vara ett alternativ, eller hur? Definitivt. Det är något jag har utforskat. Jag hoppas hitta en medarbetare som bor i närheten och är öppen för att dela enheten. Det skulle vara idealiskt. Att dela upp pendlingen kan göra det mycket mer uthärdligt. Absolut. Och det skulle vara ett bra sätt att lära känna mina kollegor bättre också. Mycket sant. Okej, du har gett mig mycket att tänka på när det gäller att optimera min egen pendling. Tack för insikten, Anna. Självklart. John, jag är glad att jag kunde ge några användbara tips. Låt mig veta om du har några andra frågor när du navigerar i din dagliga pendling. Kommer att göra. Okej, dags att börja utforska några pendlingsförbättrande strategier. Vi hörs senare. Lektion 5. Uppfriskad och förnyad. Hej Anna. Min helg var fantastisk. Jag tillbringade större delen av min tid på att koppla av och ladda, vilket var precis vad jag behövde. Det är underbart att höra, John. Lite vila och avkoppling kan göra underverk, eller hur?
Absolut. Jag såg till att koppla ur jobbet och sociala medier och bara fokusera på aktiviteter som ger mig glädje och uppfyllelse. Det är en så viktig praxis. Det är så lätt att fastna i liv och rörelse i det dagliga livet, eller hur? Definitivt. Men att ta den tiden att återställa och ladda är avgörande för att bibehålla min energi och övergripande välbefinnande. Jag kunde inte hålla mig mer. Vilka saker gjorde du för att förringra dig under helgen? Så, jag började mina morgnar med lite lätt yoga och meditation, vilket verkligen centrerade mig. Och jag såg till att komma ut för några naturvandringar också. Ja, det låter helt underbart. Att ansluta till den naturliga världen kan vara så återställande. Det är det verkligen. Och på eftermiddagarna ägnade jag mig åt några av mina favorithobbyer, som att läsa och måla. Underbart. John, det är så viktigt att få tid för de aktiviteter som matar våra passioner och kreativitet. Exakt. Och på kvällarna fokuserade jag bara på att koppla av, kanske titta på en film eller laga en trevlig, hälsosam måltid. Låter som den perfekta balansen. En blandning av fysisk, mental och kreativ förringring. Definitivt. Jag känner mig uppdaterad och förnyad, redo att ta itu med den kommande veckan med energi och entusiasm. Jag är så glad att höra det, John. Det är tydligt att du verkligen prioriterade din egen vård och välbefinnande i helgen. Absolut. Och jag är tacksam över att ha en vän som du att dela den här typen av hälsopraxis med. Tack John. Jag är glad att vi kan stödja varandra i att upprätthålla den avgörande balansen mellan arbete och privatliv. Jag också. Anna. Okej. Dags att få igång den nya veckan på rätt fot. Tack för att du checkade in. Självklart. John, önskar dig en härlig och produktiv vecka framöver. Vi hörs snart. Du också. Anna. Vi hörs senare. Lektion 6. Vänliga grannar. Hej Anna. Jag ville dela med mig av något jag har märkt sedan jag flyttade till det här nya grannskapet. Vad har du märkt, John? Jag är nyfiken på att höra dina tankar. Väl, jag har tyckt att människorna här är otroligt vänliga och välkomnande. De stannar alltid för att chatta när jag är ute och går. Det är underbart att höra. En vänlig, samhällsorienterad stadsdel kan göra hela skillnaden. Absolut. Jag har verkligen njutit av de interaktioner jag har haft med grannarna hittills. De verkar verkligen intresserade av att lära känna mig. Det är så trevligt. Det låter som om du har hittat en riktigt varm och inbjudande plats att kalla hem. Definitivt. De har till och med erbjudit sig att hjälpa mig med saker som trädgårdsarbete eller att köra ärenden om jag någonsin behöver det. Det är så omtänksamt. Det är tydligt att de vill att du ska känna dig stödd och hemma i samhället. Exakt. Jag tror att känslan av att se upp för varandra är bara riktigt speciell. Jag håller med, John. Att ha den typen av grannanslutning och stödsystem kan göra stor skillnad i ens livskvalitet. Definitivt. Jag känner mig mycket lycklig att ha landat i ett så vänligt och välkomnande område. Det är underbart, John.
Det är fantastiskt när du verkligen kan känna en känsla av gemenskap där du bor. Absolut. Jag ser verkligen fram emot att lära känna mina grannar bättre och bli en aktiv del av detta samhälle. Det är en så positiv inställning, John. Jag är säker på att ditt vänliga och engagerade tillvägagångssätt kommer att uppskattas mycket. Jag hoppas verkligen det. Okej, jag borde nog gå, men jag ville dela den upplyftande upplevelsen med dig. Lektion 7. Naturens skönhet blommar. Morgon, Anna. De blommande träden och buskarna har parfymerat luften vackert de senaste veckorna. Är det inte bara underbart? De livfulla färgerna och söta dofterna är en sådan glädje den här tiden på året. Definitivt. Det är en sådan förringrande syn och lukt efter de nakna vintermånaderna. Exakt. Trädgårdarna i detta område kommer verkligen till liv på våren, eller hur? Det gör de verkligen. Jag har gått regelbundna promenader bara för att beundra alla spektakulära blommor. Det är en underbar idé. Det är ett så lugnt sätt att uppskatta den naturliga skönheten runt omkring oss. Absolut. Och det lyfter verkligen mitt humör att se alla dessa färger och frodighet. Jag kan föreställa mig. Naturen har ett sätt att ge näring åt själen, eller hur? Säkert. Det är som en visuell och luktfest för sinnena. Vackert sagt, John. Jag älskar hur trädgårdarna förblir så fantastiska under stora delar av året också. Jag också. Även på sommaren och hösten finns det alltid något nytt och fängslande att upptäcka. Definitivt. Säsongsförändringarna gör att den känns fräsch och uppfriskande. Exakt. Det är en sådan njutning att bo i ett område med så livlig grönska och blommor. Jag håller med, John. Det förbättrar verkligen den övergripande atmosfären och livligheten i grannskapet. Definitivt. Okej, jag borde nog gå, men jag är glad att jag fick dela med mig av att beundra naturens skönhet med dig. Jag också, John. Njut av resten av dagen omgiven av alla dessa vackra blommor. Kommer att göra, Anna. Vi hörs senare. Lektion 8. Paketspårning. Hej Anna. Jag ville kolla in med dig om den onlinebeställningen jag gjorde tidigare i veckan. Har du hört något om när det kan komma? Ja, låt mig ta en titt. Okej. Baserat på spårningsinformationen är den beräknade leveranstiden cirka 20 minuter från och med nu. Åh bra. Det är bra att höra. Jag var lite orolig för att det skulle ta längre tid. Men 20 minuter är perfekt timing. Underbart. Jag är glad att leveransen är rätt enligt schemat. Det är alltid trevligt när saker kommer när de ska. Definitivt. Jag hoppades på att få det här paketet innan helgen så att jag kan använda innehållet för ett projekt jag har planerat. Jag förstår. Det är helt meningsfullt. Det är bekvämt när tajmingen fungerar så bra för dina behov. Absolut. Och jag uppskattar att du följer upp spårningsinformationen för mig. Det är bra att ha den informationen. Självklart. Glad att hjälpa till. Jag vet hur viktigt det är att hålla koll på paketleveranser, särskilt för tidskänsliga projekt.
Helt och hållet. Okej, jag ska hålla ett öga på leveranspersonen. Tack igen för att du kollade statusen för mig. Anna. När som helst, John. Jag hoppas att innehållet i paketet är precis vad du behöver för ditt kommande projekt. Låt mig veta hur det går. Kommer att göra. Okej, dags att vänta vid dörren. Vi hörs senare. Lektion 9. Utforska nya spår. Hej Anna, jag ville fråga om du skulle vara intresserad av att kolla in en ny vandringsled med mig i helgen. Åh, det låter härligt, John. Vilket spår hade du i åtanke? Jag läste om den här platsen som heter Crystal Falls. Det ska bli en riktigt vacker och naturskön vandring. Crystal Falls, va? Det låter spännande. När tänkte du åka? Jag hoppades att vi kunde komma ut där ute på lördag om det fungerar för ditt schema. Lördag skulle vara perfekt. Jag har inga andra planer, så jag skulle gärna följa med dig på det äventyret. Underbart! Jag är så glad att du är redo för det. Jag tror att det kommer att vara ett bra sätt för oss att komma ut och utforska ett nytt område. Absolut. Jag ser verkligen fram emot att se dessa fall och njuta av den naturliga omgivningen. Samma här. Okej, ska vi planera att träffas runt klockan 10 på lördag då? Den tajmingen fungerar bra för mig. Vad skulle du vilja träffas innan vi går ut till Trailhead? Vad sägs om att vi träffas på kaféet på Main Street? Det är en bekväm utgångspunkt. Låter perfekt. Jag ska se till att fylla på lite koffein och ett lätt mellanmål innan vår stora vandring. Utmärkt idé. Okej, det är en plan då. Jag kan inte vänta med att kolla in det här nya spåret med dig. Inte jag heller, John. Det här kommer att bli så kul. Vi ses på lördag morgon. Kan inte vänta. Fantastiskt. Det är ett datum. Njut av resten av dagen, Anna. Vi hörs snart. Lektion 10. Shoppingpromenad. Hej Anna, jag undrade om du skulle vara intresserad av att följa med mig på en resa till de lokala butikerna senare idag. Åh, det låter härligt, John. Vad hade du i åtanke? Väl, jag måste plocka upp några saker och jag tänkte att det kunde vara trevligt att utforska butikerna tillsammans. Fantastiskt. Jag skulle gärna gå med dig. Finns det något särskilt du letar efter? Främst bara bläddra, men jag kanske hittar något för min syster också. Hon har nämnt att hon behöver en ny halsduk. Det är så omtänksamt av dig. Jag är säker på att hon skulle uppskatta det. Ja, jag trodde att det skulle vara en trevlig liten överraskning för henne. Och butiken ska ha ett stort urval. Underbart. Är butiken i närheten? Eller måste vi köra dit? Det är bara en kort promenad härifrån, faktiskt. Kanske 10 minuter eller så. Perfekt. En trevlig promenad genom grannskapet låter härligt. Håller med. Okej, ska vi planera att åka ut om ungefär en timme då? Låter bra för mig. Ge mig lite tid att städa upp här, så möts jag framför. Låter som en plan. Jag ser fram emot att bläddra i butikerna med dig.
Anna. Jag också, John. Det här kommer att bli kul. Okej, vi ses snart. Fantastiskt. Kan inte vänta. Fånga dig om lite. Lektion 11. Passion för prestanda. Morgon, Anna. Jag undrade om du skulle vara öppen för att chatta om något jag har arbetat med. Absolut, John. Jag är i alla öron. Vad tänker du på? Väl, jag har gått några skådespelarkurser nyligen och jag börjar verkligen utveckla en passion för att uppträda. Åh, hur spännande. Jag visste inte att du utforskade skådespelarvärlden. Det är underbart. Ja, det har varit en så givande upplevelse. Jag njuter verkligen av chansen att finslipa mina färdigheter. Det är fantastiskt att höra. Har du haft möjlighet att uppträda inför en publiken? Inte än, men det är något jag hoppas kunna arbeta upp till. Jag skulle gärna visa upp mina nyfunna talanger. Jag kan bara föreställa mig hur spännande det skulle vara. Rusningen att uppträda live måste vara otrolig. Jag ser verkligen fram emot det. Det har varit ett mål för mig att så småningom ta scenen. Det är så beundransvärt, John. Jag är säker på att med ditt engagemang kommer du att ge fantastiska prestationer på nolltid. Jag hoppas verkligen det. Det har varit en riktigt daglig resa för att fortsätta förbättra mina färdigheter. Jag tvivlar inte på att du kommer dit. Scenkonst kräver så mycket övning och disciplin. Definitivt. Men det är den typen av utmaning som jag verkligen tycker om att tackla dag ut och dag in. Det är underbart, John. Jag är glad att du har hittat det här kreativa utloppet som du brinner så mycket för. Jag också. Okej, jag borde nog gå, men jag uppskattar att du lånar ett öra. När som helst, John. Jag är glad att höra mer om din skådespelarresa när den fortskrider. Önskar dig all lycka till. Tack, Anna. Jag kommer se till att hålla dig uppdaterad. Vi hörs snart. Lektion 12. Medkännande konversation. Hej Anna. Jag ville prata med dig om något som har tänkt mig tungt på sistone. Självklart. John, jag är här för att lyssna. Vad har du tänkt på? Jag har läst mycket om den industriella och ekonomiska förödelsen som händer i vissa delar av världen och det är bara hjärtskärande. Jag kan bara föreställa mig, John. Omfattningen av dessa kriser och det mänskliga lidandet är verkligen förödande. Exakt. Över 8 miljoner människor kämpar med efterdyningarna och det känns bara så överväldigande. Den statistiken är häpnadsväckande. Det är svårt att ens förstå nivån av svårigheter som så många står inför. Absolut. Jag känner mig så maktlös att hjälpa, men jag kan inte sluta tänka på vad vi kan göra, även på ett litet sätt. Jag förstår den känslan, John. Det är naturligt att vilja nå ut och göra skillnad när behovet är så stort. Definitivt. Har du några idéer om hur vi kan bidra, även om det är på ett blygsamt sätt? Väl,
Kanske kan vi undersöka några välrenommerade hjälporganisationer som arbetar inom dessa områden och undersöka sätt att stödja deras ansträngningar. Det är ett bra förslag. Även en liten donation kan räcka långt för att ge lättnad. Exakt. Och att sprida medvetenhet om situationen kan också inspirera andra att engagera sig. Du har rätt. Varje bit av medkänsla och handling kan göra en verklig skillnad, oavsett hur stor eller liten. Absolut, John. Det är viktigt att komma ihåg att vi alla har kraften att göra en positiv inverkan, även inför överväldigande utmaningar. Du har så rätt. Okej, jag känner mig lite mer hoppfull nu. Tack för denna tankeväckande konversation, Anna. Jag är glad att jag kunde hjälpa till att ge ett medkännande öra, John. Låt oss se vad vi kan göra för att ge en hand, även om det är på ett litet sätt. Definitivt. Jag uppskattar att du tog dig tid att diskutera detta med mig. Det betyder verkligen mycket. Självklart. John, jag är här för dig, och jag är säker på att vi kan hitta ett meningsfullt sätt att bidra. Ett steg i taget. Absolut. Okej, jag borde gå, men tack igen. Den här chatten har varit till stor hjälp. När som helst, John. Var försiktig, och låt mig veta om du har några andra idéer eller behöver ytterligare hjälp. Kommer att göra. Vi hörs snart, Anna. Prenumerera, gilla och dela vår kanal. Ditt stöd hjälper oss att skapa mer bra innehåll. Tack!